Det är andra gången som någon kommer och ödelägger bikuberna mina. Så det var en väldigt fin och stark bikube här på Stovner. Så det betyder att det inte är säkert och bra städ här. Jag må flytta. Jag vet inte om det är igår eller idag tidlig, vet jag inte. Jag må flytta mina byar här i Frastovner, dessvärre.